Ja, Therese, det här blir den andra du får då. 2007 var förra gången. Vad får den här för plats hemma? Ja, alltså den första jag har står hemma hos mina föräldrar. Så jag tror att den kommer nog stå hemma hos mina föräldrar också. Hur stort är det här för dig? Det är jättestort, speciellt i år när vi äntligen har vunnit SM-guld och vi kan stå där som vinnare. Och jag känner verkligen att det är speciellt det här året eftersom vi vann och har haft en otrolig säsong. Så att, det känns jättebra. Så ryktas det om att du tänker lämna Sverige för USA? Ja, kanske det blir så. Jag vet inte än. De har ju lite problem där borta. Några klubbar som har lite problem ekonomiskt och så här. De har inte haft draften än, så jag vet faktiskt inte hur det blir, men jag hoppas ju på det. Vilket är laget i ditt hjärta? Det är klart LDB. Jag menar, jag har spelat där i 10 år och vi har slitit. Det har vi gjort och äntligen så har vi vunnit här SM-guldet, så det är klart det är LDB. Är det här din bästa säsong i din fotbollskarriär? Det är svårt att säga. Jag hade en jättebra säsong förra året också. Men det är klart det blir lite lättare att säga att det är jag när vi har vunnit. Och att det är klart jag är en bidragande sak till att vi vinner. Det är många som har bidragit till att vi har vunnit. Men det är klart det känns jättebra i år att göra det. Får ni samma starka lag nästa år, 2011, tror du? Det tror jag absolut. Vi har många spelare som är under kontrakt. Så att det är inte många som kommer att lämna. Så vi blir absolut inte sämre än vi är i år.